Det ligger en kvinna på gatan. Hon behöver snabbt din hjälp. Ryms hon i din budget? Ryms hon i din kalkyl? Tänk om alla låg på gatan. Hur skulle det se ut? Vi går förbi. Vi går förbi. Vi har inte råd. Någon flyr för livet. Inte ditt problem. Rymsan i ditt hjärta. Rymsan i din människosyn. Tänk om alla ville komma. Jag skulle det se ut. Vi tittar bort. Vi tittar bort. Vi har inte råd. Nej, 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 nej. Hej, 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 hej. Oh, ho, ho, ho. En dag är det din tur. Det är du som ligger där. Det kunde inte hända att du skulle hamna här. Och du ropar ut i natten. Och du ropar ut i skräck. Ingen hör, ingen hör. Nej, har inte råd. Ja, du ropar ut i natten. Och du ropar ut i skräck. Ingen hör, ingen hör. Jag har inte råd. Vi har inte råd. Vi har inte råd.